Expressens redaktionsgolv. Precis, Fredrik. Det har just kommit nu uppgifter om att det ska vara då en sjunde död i det här attentatet. Det är uppgifter då från den lokala kanalen WWMT. De skriver på sin Twitter så här, fifth victim, att det femte offer då från en skjutningen utanför den här restaurangen då ska ha avlidit av sina skador. Och det gör då att dödsnumret nu alltså har stigit till 7 personer. Det är de senaste uppgifterna som alltså kommer då från lokala medier, att en sjunde person då ska ha avlidit av sina skador efter då att ha blivit skjuten. Det vi kan säga mer då till alla som kanske inte har följt det här hela morgonen är då att den här mannen då ska är gripen. Han greps i centrala delarna av Kalamazoo i en bil då som matchade efterlysningen. Och i den bilen ska det alltså finnas vapen. Det har polisen bekräftat att det fanns i hans bil vapen. Det finns också övrig bevisning där, men vad det rör sig om vid polisen i dagsläget inte går närmare in på. Den här mannen då som är i 15-årsåldern förhörs just nu, och polisen är väldigt säker på att de har rätt person. Så att de alltså har gripit rätt person, det säger polischefen på plats, att de är säkra på att de har gjort och att då faran för allmänheten är över. Men som sagt, det senaste är alltså att enligt lokala medier så ska då en sjunde person nu ha dött av sina skador, så dödstalet då har alltså stigit till 7 personer.